Vad är ett brott? Vem kan göra en brottsanmälan? Hur fortskrider straffprocessen? Var kan du få hjälp? Brottsofferjouren eller RIKO är en kostnadsfri och konfidentiell tjänst för brottsoffer, anhöriga och vittnen. Av oss kan du få en stödperson som handleder och stöder dig genom de olika skedena av straffprocessen. Du kan be din stödperson att följa med dig när du gör brottsanmälan. Anmälan kan göras på alla polisstationer. Om du har blivit utsatt för fysiskt eller sexuellt våld ska du snarast möjligt besöka en läkare. Du behöver ett läkarintyg i samband med en eventuell rättegång. Om du behöver vara rädd för din säkerhet kan vi även hjälpa dig med ansökan om besöksförbud. I polisutredningen utreds vad som har hänt. När du kallas till förhör får du beskriva händelseförloppet i detalj. Stödpersonen och föräldrarna till en minderårig kan följa med till förhöret. Be om tolk om det behövs. Polisen kan döma gärningsmannen till böter. Ibland inleds inte en åtalsprövning av brottmålet. Polisen kan föreslå en förlikning mellan parterna där man strävar efter att finna en gemensam lösning och ersättning för det som hänt. Under åtalsprövningen bestämmer åklagaren om brottet ska behandlas i domstol. Även åklagaren kan föreslå en förlikning mellan parterna, bötfälla gärningsmannen eller avstå från att väcka åtal. Målet fortskrider till tingsrätten om åklagaren väcker åtal mot den misstänkte. Brottsofferjouren hjälper dig att skaffa ett rättegångsbiträde och med att klarlägga kostnaden. När rättegången påbörjas kan det ha gått allt från ett par månader till ett drygt år sedan brottsanmälan gjordes. Din stödperson kan följa med till en muntlig förhandling. Vid ett skriftligt förfarande avgör rätten målet utan parternas närvaro. Under rättegången gås händelseförloppet igenom och straff- och ersättningskrav framläggs. Under rättegången hörs både anhöriga och vittnen. Beslutet kommer antingen genast eller i allmänhet senast inom ett par veckor. Tingsrättens dom kan överklagas till hovrätten. I vissa fall krävs också tillstånd till fortsatt handläggning. Hovrättens behandling av målet är jämförbar med tingsrättens. För högsta domstolen krävs alltid ett besvärstillstånd. När brottsprocessen är genomförd och domen har fällts kan brottsofferjouren hjälpa dig med att söka de ersättningar som rätten har fastställt och vid behov bistå dig i fortsatta ärenden.